Geotagning låter kanske inte så hemskt farligt. Det är en osynlig egenskap som finns i alla telefoner, alla smarttelefoner. Och det innebär att bilder du fotograferar eller du filmar, så då kommer koordinaterna att bäddas in, det kommer att gömmas in i det här video- eller bildmaterialet. Jag tog som exempel en bild som jag tog när jag var på länk, och den finns helt öppen på en blogg. Det enda jag behöver göra är att jag högerklickar och kopierar bildadress. Man kan också ladda ner en bild och ladda upp den till en tjänst. Efter det så går man till den här adressen och jag klistrar in bildadressen. Jag kan också här ladda upp vilka filer som helst. Och så ska vi titta på vad metainformationen i bilden ger oss. Den berättar att jag har en gammal iPhone. Den berättar exakt när den är tagen, koordinaterna, adressen, och den kan till och med visa på kartan åt vilket håll jag har sprungit och exakt vilket ställe som fotot är taget. Det går att avaktivera geotaggningen, och det är väldigt bra att ta en diskussion med barnen om det faktiskt är vettigt att bilder kan spridas med all platsinformation.